välkommet över vilka en gång det är. Andra gången är det här på kort tid. Och var en tid för att spela fritt. Ny match, nya tag. Jag säger bara, som jag brukar säga, spela bra och lycka till. Tack Lorsjö! Tack Lorsjö! Hej, hej, hej! Tack! Thank you.
I
75 år fem. Nej, det är inte. Det är inte. Men de andra får ju göra det. Det är inte det nu. Det är inte det. Thank you.
Thank you.
som jag har. Victor kan han. Thank you.
desde atrás para acá. Hey, the cookie! Hey, the cookie!
pojkar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
köra eller ska vi prata? Nej då. Ja, absolut. Ja. Jag ska vänta. Ja. Jag ska vänta ett tag. Det är inte så rätt i min mål. Jag ska vänta ett tag. Vi stör dem i uppträckerna. Vad är det? Han är här på första käken.